alla drog i mig samtidigt. Och det var ju inte mått på vad jag fick förfrågan om att göra. Och med föreläsningar, och jag skulle till riksdagen och ha föreläsningar och skulle ha kurser för riksdagsledamöter. Och så det fotofestivalen drog igång här i Mullsjö. Det blev mer och mer och mer och mer och mer. Och det genererar ju mer och mer tid. Och den tiden var jag tvungen att ta ifrån någonting. Och därmed så försvann ju tiden jag var ute i skogen. Samtidigt som kraven till mig växte och växte och växte. Så det är väl där någonstans. Jag tror nog man hittade bästa svaret varför jag gjorde det. Vad var det konkret du gjorde med bilderna? Sen en början så var det väl att försöka reparera och få fram den bilden jag inte riktigt hade lyckats göra med lodjuren. Så att jag åtminstone hade en bild att visa fram. Sen det ena gav det andra och allt det här gjorde jag. Det här var ju en process i bloggen. Det var ju blogginriktat i första hand. Och hur jag skrev ofta. Jag skrev ju till och med oftast innan vad jag skulle göra. Det gör jag aldrig numera. Och därmed så kom ju kommentarerna med en gång. Ja, då väntar vi med spänning på nya lodjursbilder i nästa blogginlägg. Och blap, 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 blap. Ja. Så det är den processen. Och till slut så handlade väl egentligen om att på alla möjliga sätt och vis undvika att bli avslöjad. Det var ungefär som att vara ute och köra bil på landsväg. Och sen upptäcker man plötsligt att bromsarna har slutat fungera. Och så börjar hastigheten öka. Samtidigt som vägen börjar svänga mer och mer. Och jag tänker inte så mycket på att jag förr eller senare kommer att krascha mot ett träd. Utan all fokus ligger på att hålla mig kvar på vägen. Hur upplevde du det? Och det var överjävligt. Det, som tur är så är det ju vissa grejer i det här, känslomässiga grejer som jag har glömt. Eller skärmat bort, eller hur jag har gjort.